Idag ska vi baka tartelettskal. Då börjar vi med att vi behöver göra lite vetemjöl. Här har vi hela fina vetekorn. Då ska vi ta ner det i KitchenAiden. Man kan sila bort lite av fullkornet om man vill. Då ska vi med smör. Rumstempererat smör. Vi ska i florsocker. Och sen är det bara att köra igång. Och när degen har börjat bli riktigt smulig så kör vi i ett ägg så att den går ihop. Och när degen har gått ihop så kan man få arbeta ihop den lite grann. Då tar man så mycket man behöver, en liten halv näve och sin lilla tartelettform. Trycker ut degen. Får den fint. Jämna till den ordentligt. Så. Så har vi dem där. Ugnen på 180 grader. Då ska vi fylla tartelettskalet. Vi börjar med en citronmarmelad. Så. Sen har vi den här härliga havtornskrämen. Och sen såklart maräng. Vi bränner av lite grann. Och sen pyntar vi lite grann med lite härliga penséer. Lite almfrukt. Lite rödlycka.